Morgon. God morgon. God morgon. Idag ska vi gå på yoga och sen på någon beach club. Dagsfest i eftermiddag. Yoga-tjejerna! Yoga-tjejerna! Delicious. Jävlar vad god. Den är just. Nu har jag och Maja och Linnea haft massage och det var nice. Men jag mår väldigt dåligt, jag tror jag börjar bli feber och sånt. De andra här mår bra, men som bara lite sånt. Och sen idag ska vi till någon klubb och paddla och sånt. Så det blir kul. Men jag får se om jag hänger med, för att just nu mår jag skit. Här kan man vara. Hur känns det, brudar? Jag kollar på den. Amazing. Den ser lite rostig. Linnea, är du orolig? Ja. When you've gotten what you want.